Fler länder uppges vara redo att ge sig in i kriget i Mellanöstern. Samtidigt så vänder börshumöret. Välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag den 24 mars och vid min sida EFNs Elinor Bäcket. Varmt välkommen. Tack. Det är ju rejäla svängningar på börsen. Både igår och terminerna för idag har också vänt upp. Wall Street Journal har ju nu uppgifter om att Saudiarabien och Förenade Arabemiraten har tagit steg mot att ansluta sig till kriget mot Iran. Och det här skulle ju då kunna signalera en upptrappning av konflikten. Ja, det är skiftande besked. Man brukar prata om varannandagsbörs, nu kan vi prata om förmiddags- och eftermiddagsbörs. Och som sagt, terminerna, det såg ju länge ut som att vi skulle öppna på minus. Nu ser det ut som en försiktigt positiv öppning. Det är inte lätt att hänga med och frågan är om man ens ska försöka eftersom att det är väldigt lätt att hamna fel i den här liksom pendeln. Så att man får försöka redan från början alltid ha ett innehav som man är någorlunda nöjd och trygg med. Och sen så får man liksom så lite. Ja, och för nu så är det också en högt uppsatt tjänsteman vid Irans utrikesdepartement som uppger för CBS News att Iran har mottagit budskap från USA via medlare och det här skulle då kunna bana väg för samtal mellan länderna. Mycket handlar ju nu också om att man ska kanske lite rädda ansiktet, så vi får fortsätta följa det här. Brentoljan Exakt. har ändå gått ner. Jag tror att den handlades kring strax under $100 senast jag tittade. Ja, men exakt. För hur ska man tänka på oljepris? Igår morse så såg vi ju oljekontrakt till ett värde av 5,4 miljarder kronor byta ägare bara en kvart innan Trumps besked om att man hade påbörjat de här samtalen. Ja, man ska nog inte tänka allt för mycket på det. För det där är ju... Det är inte du och jag som sitter där och handlar. Utan man får försöka ha lite... Den här gamla klyschan, ha lite is i magen och ha bra bolag i portföljen. Någon gång kommer det här vara över. Någon gång kommer man sitta och titta på en rapportperiod istället. Där man ser vad bolagen säger. Vilket är ju så även för dem. Men då kan man i alla fall titta på deras siffror. Och även om det är historisk data så vet vi tidigare. Vi har haft covid-krascher. Vi har haft andra typer av sådana här kriser. Där det har varit väldigt turbulent. Men börsen har ändå fortsatt att stiga efter det. Så... bra bolag i portföljen helt enkelt och fokusera mindre på oljepriset kanske. Ja. Om man inte är oljetrader. Exakt, men oljan just nu $101. Guldet vill jag också prata om. Det har gått in en björnmarknad, står i $4,420 per troy ounce. Nu, vi brukar ju prata om att guldet är någon typ av säker hamn, men kanske inte nu. Ja, nej, precis. Och framför allt så brukar man prata om inflation som ett guldskydd. Tittar vi på grafen här så ser vi ju att det är en väldig uppgång senaste året, närmare 50%. Men en väldigt skarp nedgång här på slutet. Och det går ju liksom tvärt emot vad man kanske tänker sig att guldet ska vara. Att när det är kris, då ska guldpriset ha gått upp. Rent historiskt så har det ju verkligen funnits ett sådant samband, särskilt i de riktigt djupa kriserna. Men vad har vi sett på senare år? Om vi tittar på den här lite längre grafen så ser vi att vi har ju en väldigt lång och kraftig uppgång som började där kring covid-kraschen där ungefär. Och så har den fortsatt upp. Det är väldigt mycket drivet av centralbanker som har köpt väldigt mycket guld. Men den här uppgången har ju fullkomligen eskalerat nu på slutet som vi ser. Vi kan prata om paraboliska uppgångar. Och den är ju nu så pass kraftig. Och vad har hänt där? Jo, men då blir det är ju när spekulationen kommer in. Och när man sitter på ett café eller på bussen och man hör att liksom Peter Pleti pratar om sina guld- och silverinvesteringar, då kanske man ska vara lite orolig. Och de argumenten som liksom har drivit den här uppgången
de biter ju inte längre när det blir spekulationsdrivet, för då blir det som vilken annan väldigt riskfylld tillgång som helst. Så jättestora och kraftiga rörelser i guldpriset, liksom i guldbolagen då, som ju liksom nästan blir en hävstång på det här, eftersom att upp- och nedgångar går rakt ner på sista raden i dem, och därav också på värderingarna. Så ja, inte alls samma roll som man haft tidigare. Så ska man ha något tryggt, då får man gå till det gamla vanliga sparkontot. Men ja, som sagt, inflationsskydd går att hitta på andra ställen också. Mm. Ja, och nu så har Stockholmsbörsen öppnar runt nollan. Vi har ju fått en del börsnyheter. Mjukvarubolaget Smartcraft som tidigare har varit handlat på Oslobörsen omnoteras och handlas för första dagen på Stockholmsbörsen idag. Ser ut att komma in på knappt 15 kronor per aktie, men det kan ju ta ett par minuter innan de avsluten sker. Apropå bolag som har flyttat till Stockholmsbörsen, nischbanken Morrow Bank kom ju vid årsskiftet från Oslobörsen. De köper med Mera Bank av Kooperativa förbundet, en köpeskilling på närmare 2 miljarder kronor. Vi ser att den aktien stiger 6%. Ja, precis. Det är många av de här norska bolagen, det verkar vara en trend att de vill bli svenska. Och apropå skandinaviska grannländer här, så har vi även Bang & Olufsen som har vinstvarnat. Ja, och aktien är ner 4%. Jag skulle vilja prata lite mer om det som händer där. Först vill jag bara då nämna att det är ju 26 av 30 bolag på OMXS30 som stiger så här i öppningen. Det är Boliden, Saab, Nordea och Epiroc som går mot strömmen och backar. Men då Bang & Olufsen, där så har vi då fått en vinstvarning för tredje kvartalet. Bolaget skriver själva att intäkterna blev under förväntan, och så sänker man ju prognoserna för helåret. Ja, precis. Det gör man. Och där kan man ju börja säga, konsumenterna är döda. Men det här är ju då väldigt lyx. Och det är, ja... jag tycker inte vi ska dra för många stora växlar just på det. Men det går inte att undvika att dra paralleller, att det uppenbarligen är väldigt, väldigt svårt att vara danskt bolag. Den börsen, alltså danska börsen, är faktiskt ner 20% på ett år. Givetvis väldigt drivet av Novo Nordisk, men inte bara det. Vi har även sett Pandora. Så att, ja, tufft för danskarna helt enkelt. Men vi har ju även fått andra signaler idag som är lite mer positiva. Ja, men e-handelns omsättning ökade med 15% till 11,1 miljarder kronor i februari jämfört med samma månad föregående år enligt Svenska Handels e-handelsindikator. Det här är ju då siffror för februari. Jag funderar lite på hur vi ska se på den här statistiken, eller statistik generellt som kommer nu. Ja, det är ju dels såklart... Alltså det man kan ta fasta på, det är att de här plattformshandlarna, utländska plattformshandlarna i Kina, de ökar ganska mycket. Det kan man ju tycka är lite speciellt kanske. Och det är ju ingenting som liksom gynnar våra svenska börsbolag så. Men det här med att konsumenten är död, nej, men den handlar kanske andra saker. Och på andra ställen mer än vad man tänker. Så, och det har vi sett andra mycket tydliga exempel på. Men det är ju ändå positivt att e-handeln stiger. Så välkommet med positiva signaler därifrån. Och vi kommer ju säkert få mer signaler, för H&M kommer ju med rapport också på torsdag. Mer om den rapporten då. Sen så Hexagon också stiger 1% på börsen. Där så meddelar man att man delar ut Octave och det här ska listas i slutet på maj. 10 aktier i Hexagon ger då en aktie i Octave. Det här är något man har sagt att tidigare att man vill dela ut det här affärsområdet, och nu så har vi då fått detaljerna.
Så det är någonting som vi får fortsätta att följa. Jag tycker ju också att det är lite spännande att börsen ändå stärks i det här läget där vi befinner oss. Även om jag förstår att det är liksom bolag och siffror som är det som man kan ta på. Men ändå när det kommer så mycket olika nyheter att vi ändå idag har någon typ av positivt tolkningsföreträde. Ja, men allting, det handlar ju dels om var vi kommer ifrån, dels vad man med pengarna annars och så vidare. Så jag tycker att man ser det här mönstret väldigt ofta när vi har den typen av kriser och vi verkar bli lika förvånade varje gång. Så man får lära sig att det går både upp och ner i de här och det är ganska stora rörelser. Så ja, man får bara åka med helt enkelt. Ja, och vi får se vart vi är klockan 11:15 när det är dags för börslunch. Stort tack Elinor för denna morgon och stort tack också till er tittare. Mer nyheter när ni vill, precis som alltid på efn.se eller i appen, så säger vi hej för nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.